som är här på jorden. Vi har kommit ut i periferin. Vi har kommit så långt ut från källan som vi har svårt att minnas det vi har varit om tidigare. Och vi har identifierat oss med den här världen. Vi tror att den här världen, den är verkliga världen. Men Daniel Brickley, han kommer berätta för er. Han har upplevt den flera gånger. Han kan berätta det, att den här världen är en illusion. Den här världen är inte den riktiga världen. Den är bara en fotostatskopia av den fjärde dimensionen, det vi kallar för astralvärld. Vi har alltså tagit på oss en trög form bara för att vi ska kunna verka. Vi utgick som en slags expedition, för som vi skulle bege oss ut i Alaska. Och när vi kommer till Alaska så lär vi känna en ny miljö. Vi kommer att vara där, utforska allting som finns där. Och sen på slutet så tror vi att Alaska är det enda världen som existerar. Och det är exakt samma sak som har hänt med oss också här. Vi har alltså identifierat oss med den här världen därför att vi har varit här så länge. Och nu sitter vi fast i den här världen. Vi tror att den här världen är den enda riktiga världen. Vi är rädda för döden för vi tror att döden är, innebär slutet på allting. Det är tvärtom. Döden innebär en början, en vidgning av vår medvetenhet där vi förstår vad egentligen livet är. Vi förstår livet mycket mer i den fjärde dimensionen av vad vi gör här. För här är vi begränsade i den här världen. Men varför kom vi hit då? Jo, därför att vi skulle lära oss att utforska materien i den minsta detalj. Vi kom hit som forskare, resenärer för att lära oss den här tredimensionella världen. Och det är det vi kallar för involution, när man involverar sig i materiens energitrögaste tillstånd. Och den här trögheten, det är det som bjuder oss all det här motstånd som vi upplever. Jag tycker det är jobbigt att vara här. Varför tycker jag det är jobbigt här? Därför att vi har fått vara med så mycket erfarenhet under de här 26 000 år som vi har verkat här i vår form. Och vi får inte glömma av att Atlantis, som många av oss pratar om, det var en helt annan värld. Jorden hade en helt annan rotation. Jorden bromsades ner successivt och allting förtätades mer och mer. Likaså våra energistruktur, våra form, som vi använde oss av som en slags instrument. Så betrakta den här kroppen, hur den ser ut som en instrument. Vi tycker det är intressant att vårda vår yttre. Kvinnor tycker det speciellt är fantastiskt att gå på skönhetssalonger och spackla på sig och alla sådana där grejer. Men vi tycker att vi ska vara attraktiva utåt. Men den största attraktionen ska vara mellan människor, den inre människan. För den inre människan, det är inte detsamma som den yttre. Vi går runt omkring och spelar roller, iklä oss i olika roller. Det måste vi göra i den här världen. Men vi spelar ibland helt andra roller äntligen än vad vår egen roll är. Vi vågar inte vara öppna, vi vågar inte tala om vad vi känner, vad vi tycker. Speciellt om man tänker på jantelagen som finns här i Sverige, att man inte vet någonting, man ska inte veta någonting. Man ska inte tro att man vet någonting. I USA och i andra länder är helt annorlunda. Och därför svenska folket har blivit nedtryckt och vågar inte säga vad man tycker ibland. Och det ska vi kunna göra det. Vi ska kunna tala om hur vi känner. Hur olika saker påverkar oss. Om vi inte mår bra eller om vi är glada, vi är ledsna, så skulle vi kunna berätta det. Men det är helt normalt att vi kan inte vara i toppen, kan vi säga, tillstånd, i toppsituation alltid. Det är helt normalt att vi inte alltid är glada. Vi kanske vaknar på morgonen och är sura och bedrövliga och allt det här. Och vi vet inte varför. Jo, därför att i vår undermedvetna där finns allting lagrat som en slags bibliotek. Det som vi har varit med om. Och det är det vi kommer i kontakt med. Vi kallar det för karmalagar och pratar om att ja, det är karma det här och det är ditt öde. Och om du har varit takläggare förra livet så kommer det troligen bli takläggare i det här livet också. Om man har tillhört en viss kategori av människor så ska man bli likadan i det nästa liv. Men det är fel.
Förstår ni? Varför är det det? Jo, det är för att vi kan ladda ur alla de här tankarna. Vi kan ladda ut alla de här känslor som finns inom oss. Ni ser när ni går på hypnosterapi till exempel. Att på ett par minuter så kan man bli av med fobi. Hur är det möjligt att kunna bli av med fobi på ett par minuter om man inte kan omstrukturera sina tankar? Om man inte kan eliminera saker som man bär inom sig. Och nu kommer den här tiden som vi har framför oss. Där vi får möjlighet för första gången i jordens historia att förändra våra tankar. Och det är det som tidigare kulturer, mayakulturer, alltså hopp-indianer och alla olika typer av raser här på jorden har berättat som Kalman kommer att berätta för er. Den har ju funnits hela tiden hos oss i egyptiska kulturen, i mayakulturen, i Tibet, överallt i världen, i Persien och Mesopotamien som hör till Irak och Iran. Den här kunskapen har alltid funnits där. Men den har förändrats, den har förvanskat på grund av människans okunskap och omedvetenhet. Och vi som har fått den här privilegiet att arbeta med den här kunskapen. Vår uppgift är att hjälpa er att förstå det ni som kanske hittills inte förstått. Därför att vi alla kommer från samma källa, vi har alla samma möjligheter att förändra. Om vissa av oss har svårare kanske att förändra sig, det beror på att vissa egenskaper sitter fast. Jag kan nämna ett exempel om en människa har livet av sig i en tidigare information. Då i det här livet så kommer troligen de tankar, de känslor upp igen när man kommer till en viss situation. Och tar man livet av sig i det här livet igen, då blir det mycket svårare nästa liv kanske att inte ta livet av sig. Därför amplituden, styrkan på den tanken och den känslan är så stark så att den mer eller mindre tvingar oss att handla på ett speciellt sätt, även om vi inte vill. Där har vi när vi tänker att vi ska göra någonting, så finns ju alltid, när du har en önskan att göra någonting, så finns det alltid någonting, det finns två alternativ. Ena säger ja, andra säger nej. Och det beror på vilken av de här tankar som är starkast och har starkast amplitud. Om det är nej, då kommer vi inte kunna göra det på grund av att vi känner motsatsen, att vi ska tvärtom inte gå till verket och inte förverkliga det där. Och det här är problem för oss alla här i livet. Det är det som hindrar oss att vara det vi är. Det är det som hindrar oss att vara lyckliga. Vi lägger all det här utanför oss själva. Vi går till olika terapeuter, vi går till psykologer. Vi tror att andra ska lösa våra problem. Men det finns inga människor mer än vi själva som kan lösa våra problem. Därför att det är vi själva som har skapat det. När vi lämnar den här jordiska höljet, den fysiska höljet. Och när vi får se reminiscenser, det vi har varit med om. När det spelas upp för oss. Då ser vi vilka misstag vi har gjort på grund av okunskap och medvetenhet. Det är inte därför vi är dumma eller idioter eller sådär. Utan därför att vi visste inte bättre. Kristus sa ju det att Fader förlåt dem för de vet inte vad de gör. Det är ingen människa som mer eller mindre medvetet vill skada någon annan eller göra någonting som är felaktigt, som bryter mot Kosmos lag. Utan det gör vi på grund av okunskap och medvetenhet. Och det är det som tvingar oss att handla på ett speciellt sätt. Och genom att jorden är en integreringsplanet, förstår ni. Och här finns allting integrerat. Som inte finns på annat system. Då blir det så att det finns inte två människor som är lika. Och det är det som är så fascinerande. Det är ungefär som att gå in i en bibliotek. En stadsbibliotek. Och finns litteratur som handlar om allting överhuvudtaget. Så varje individ på den här planeten går runt omkring som ett levande bibliotek och bär med sig kunskap och erfarenhet. Så om vi lär oss att lyssna till varandra, vi lär oss hur andra har upplevt dessa saker. Den vägen så växer vi. Men oftast är det ju så att vi vill höras, vi vill berätta för alla andra vad vi vet.
och vi har så svårt att lyssna till varandra, vad andra har att säga. Och det måste vi lära oss, förstår ni. Därför vi är både lärare och studerande i samma form. Det är inte så att det finns speciella utvalda människor som jag eller Daniel eller Karaman eller någon annan, Jörgen eller något. Det handlar inte om det. Det här mästarskapet har ju funnits tidigare. Mästare behövs för att vara någon lärare som kan ta av för vissa saker som kanske inte vet. Men när vi har lärt oss, då är vi mästare också. Vi alla strävar mot mästerskap för att uppleva ett mästerskap i livet, att bemästra vårt eget liv. Så det spelar ingen roll, vi behöver aldrig jämföra oss med varandra. Att han vet så mycket och hon vet ingenting och allt det här. Det är det vi gör på den här planeten. Vi går runt omkring och tycker att vi är för mer än någon annan. Och de som har kommit i kontakt med mig, de var många gånger besvikna. För när de läste den första boken från Barbastad till supermedvetna, där jag träffade journalister, ja, då trodde de att de ska träffa någon indisk guru som kommer i en turban och var klänning. Och jag kom in vid 17 slips in i hotellet och jag frågade journalisten, ska vi gå upp en våning upp det här och jag vill bjuda på en kaffe, vill du en öl eller vill du en whisky eller vill du ha konjak eller vill du ha mat, vad vill du ha? Och då tittade han på mig, ja, men är det Alexander? Ja, men vem har du förväntat dig? Det är för att man alltid tror att de här lärarna, de sitter här och resten av människorna sitter där. Jag kommer ihåg när jag hade min första föredrag 15-16 år sedan i Falun. Då kom några ungdomar och jag stod på en sån här podium. Och de satte sig i lotusställning framför podiet. Efter en halvtimme så reste de sig och gick och satte sig bland de andra. Och de kom aldrig med i min seminarium eller min föredrag därför de tyckte att de hade en annan förväntning där. Naturligtvis. De föreställde mig som en slags guru som har kastat sig framför mina fötter. Och jag skulle välsigna dem för att man vet ingenting. Man läser varenda dag. Det gör jag. Jag har utvecklats med till. Jag har kommit nu i 47 år. Och jag kan tala om för er. Jag vet väldigt lite. Och jag sitter och lär mig hela tiden. För horisonten, det vidgar sig. Ju närmare horisonten man kommer, den flyttar på sig hela tiden. Och den vidgar sig mer och mer. Så att vi kommer aldrig fram till horisonten. När vi kommer till källan, som jag hoppas att slipper ett tag. För att det händer ingenting. Det blir malorta tillstånd där. Förstår du? Sitter och solar sig, så händer ingenting. För det finns ingenting. Det finns, alla sitter i samma bar. Dricker samma, ja, det finns ingen vätska eller någonting sådär. Men man har solsken. Man bara njuter av allting. Men man har total medvetenhet. Men man vet inte någonting vad det händer bortanför källan. Så jag hoppas att jag får möjlighet att gå ner till en annan planet om inte kommer tillbaka till jorden. Och kan vara där och hämta nya erfarenheter. För det är det som är spännande, att gå runt omkring i skapelsen. Och kunna då förvärva mer och mer erfarenhet, mer och mer information. Och vad jag vill säga till er detta här, att ni ska lyssna på alla människor som kan ge er någon, som kan hjälpa er att förstå er själva. Men jobbet måste ni göra själva. Ni ska inte tro att ni åker till Indien och betalar 100 000 kronor till någon guru där. Och att han kommer eller hon kommer att fixa era grejer. För den gurun existerar inte på den här planeten. Utan den kommer att tala om för er samma sak. Vad som händer när man kommer till en ashram. Att det är väldigt fina energier. Man känner alltså att det är fantastiskt att vara där. Man behöver inte betala skatt, man behöver inte betala hyra, kronofogden jagar inte en och sådär, eller hur? Men när man kommer tillbaka så är det verkligheten är kvar. Och man har inte blivit av med det som man har föreställt sig. Man trodde att man skulle bli av med sina tankar, man skulle bli av med sina känslor, och man skulle helt plötsligt bli upplyst, som de kallar för upplyst. Det blir vi varje dag, vi blir upplysta varje dag. Han Paulus, ni vet Bibeln, han sa det att jag dör dagligen. Och det jag vill göra, det gör jag inte. Och det jag inte vill göra, det gör jag. Och det är precis så på grund. Vi är alla Paulus. Och vi dör dagligen. Varför?
Därför att efter det här, när vi har träffat oss, när ni har träffat oss här, och lyssnat på vad vi har att tillföra till den kunskapen vi redan har, då kommer ni bara nyfödda människor, som är små bebis. Ni kommer att ha en ny erfarenhet i den erfarenheten som ni redan har. Och ni växer hela tiden. Men när vi går ut och kritiserar varandra, när vi går ut och säger att det här skiten ska vi inte lyssna på, för den kan inte tillföra det någonting. Eller ja, men lyssna inte på den här läraren, vet du, han bara pratar strunt och sådär. Om vi har den inställningen, då kommer vi aldrig att lära oss. Och vi bara skapar mer och mer problem för oss själva. Och det blir svårare för oss att bli fria från allt detta. Så om vi bär inom oss och har burit inom oss genom lång tid. Nu är det dags att vakna upp. Nu är det dags att ta itu med problemen. Varför? Jo, därför som vi pratar om det här förändringsprocessen som kommer att ske nu. Därför kallar man berätta vad som kommer att ske den 21 december. För att de har ju skrämt upp hela mänskligheten att jorden kommer att gå under. Och det vet vi att jorden går inte under. Vad det händer att vi får möjligheter att förändra oss. Det blir en paradigmskift, en förändrad medvetenhet. Och vad innebär en förändrad medvetenhet? Det innebär att vi börjar tänka i andra banor än vad vi har gjort tidigare. Vi kan inte sitta kvar och tänka som vi har gjort tidigare. Förstår ni? För det är föråldrat. Det hör till dåtiden, igår. Vi lever i nuet. För dåtid, nutid och framtid, det är endast detsamma. Vi har en tidslinje. Och den tidslinjen har vi en punkt och den nupunkten. Om vi flyttar den nupunkten bakåt, då blir den dåtid. Flyttar vi framåt, så blir den framtid. Och våra framtid befinner sig här uppe. Där ni ser den kosmologiska bilden, är änglanivån. Där har vi vår framtid. Dit är vi på väg. Allt annat nedanför helt enkelt det mångfaldigande som sker. Nedtransformering av kunskap. Nedtransformering av former. Mineralrike, växtrike, djurrike. Och så på slutet människans utveckling ur alla de andra elementer, alla de andra kan vi säga naturriken som finns, alltså som vi berättar. Och den här nya tidsåldern kallas för det gyllene tidsåldern. Det är Kali Yuga, den sista järnåldern som vi kallar för någonting. Där vi har gått igenom den här medeltiden och den här mörka årstiderna som har varit. Det här har vi fått lida så mycket. Vi har stagnerat mer eller mindre. Men vad som har varit fördelen med det här, att vi har utforskat allt överhuvudtaget som den här världen, den här materien kan ge oss. Vi har inget mer att utforska, mer oss själva. Nu måste vi utforska, vem är jag? Ställ den frågan, vem är jag? Jo, jag heter Kalle. Jaha, vem är Kalle då? Ja, men jag har blivit döpt i Kalle. Och då berättar man det att man heter Kalle, och man har, när man är född och vad man håller på, brukar berätta man att man, vad man har för yrke. Och sen talar man om att man är katolik eller protestant. Sen talar man om att socialdemokrat eller miljöpartism, förstår ni? Och alla möjliga grejer. Så att man har lagt på sig massa olika grejer. Men var finns jag? Jag måste finnas någonstans där. Och det är ingen som frågar efter det. När de träffar mig. Ja, men vem är du, Alexander? Aha, men det här har jag aldrig hört talas om. Nej. Vad gör du för någon? Kommer ut i ett ort när vi flyttar till Rättvik exempel. Det första frågan om man är gift, man har barn, hur många barn har vad man gör. Då är det klart. Och säger man att man är inte gift och man är inte någon barn eller inte någon fru eller någon dotter, man är någon konstigt, någon fel på en. Ja, men det man förväntar sig att alla ska vara spökta ungefär i samma form. Och det är vi ju inte. Och därför så menar jag det att vi ska ta reda på vem vi är. Så när ni kommunicerar med varandra, så försök att prata med den inre människan. Som oftast inte fungerar inom äktenskapet. För att när vi träffas så är det passion mellan två människor. Det är de lägre chakraserna som är involverade i det här fantastiska emotionella kärleksrelationen. Men vad är förnuftet till någonstans? Förnuftet kommer inte till tals. Och det kommer senare i relationen. Och det är kanske inte lika intressant längre.
därför att man finner inte någon utbyte av varandra. Därför att man tycker att ja, allt det här som vi verkligen rör oss, det har vi redan snackat igenom en massa gånger. Och vissa människor kan inte ens kommunicera med varandra. Och man undrar ibland vad har de med varandra att göra överhuvudtaget, kan inte kan kommunicera. För det är viktigt att vi kan kommunicera. Vi kan sitta ner, ta en glas vin eller en glas vatten eller ingenting alls och prata och fråga saker och ting och hjälpa och stödja varandra hur vi ska kunna lösa problem. Det är därför vi söker oss till det motsatta könet. Inte för sex bara, förstår ni, utan för att vi ska kunna utbyta erfarenhet. För en kvinna har en helt annan typ av erfarenhet än mannen. Han har varit ute och krigat i alla sina inkarnationer. Han vet inte ett skit om familjen. Då kommer han hem och klappar sig på bröstet som Tarzan eller någonting sånt. Och tycker att ja, det är jag som bestämmer, det är jag som bidrar till huset och allt sånt där. Så ska det inte vara, förstås. Det är för kvinnan som äntligen som har den mest erfarenhet av alla inkarnationer. Nu tänker jag på de som har varit inkarnerade mest om kvinnor. För de har fått lida så mycket. De har fått vara med så mycket elände. När man har varit och krigat så kom fienden dit och våldtog kvinnan och kanske rövade bort barnen och allt det. Och fick hålla ihop den här familjen. För varenda gång när han kom hem så blev hon med barn. Så att familjen växte. Så att på slutet så kanske de åtta, tio barn. Och han visste knappt något av vad de heter. För han var ute hela tiden. Men det är kvinnan som fick ta hand om hela den här ruljansen. Därför har kvinnor så mycket erfarenhet. Och därför de har den revolutionära tänkandet idag. De vill frigöra sig för mannens dominans, förstår ni, och det är viktigt. För mannen måste utveckla den högre hjärnhalvan, den intuitiva delen. Lyssna till kvinnan. Ta vara på den erfarenheten, för att hon kan känna på sig saker som inte alltid intellektuellt kan förklara eller intellektuellt lösa. Och kvinnan ska lära sig den vänstra hjärnhalvan, använda det mer för att förstå mannen. Och då behöver vi inte ha någon organisation. Vi behöver inte att tillhöra någon kvinnoförening eller marschovinistförening eller vad mannen mot kvinnan och kvinnan mot mannen, förstår ni? Utan då är det tillsammans med det som här. Jag avslutar nu det här för att jag ska inte dra ut mer med det. Bilden som ni ser det här, det är väldigt viktigt att det är det här nu jag finns sådär att meditera här. Efter Atlantis, för att vi skulle kunna lära oss den här materien, den här världen, så blir vi avstängda från utkällan. Vilket gjorde att själen blir helt enkelt avstängd från sin kommunikation med utkällan. Och sinnet tog vid mer och mer. Och därför blir sinnet som blir dominerande och tog med sig själen in i materien, i formen mer och mer. För att vi skulle lära oss och utforska den här världen. Och då skedde initieringen i svastikans tecken i barchakrasen, i mulladharchakrasen, i den lägsta chakrasen. Därför att det elementet jord har sitt säte. Och för att vi skulle vara jordade och vi skulle utforska den här världen. Och därför så skedde initieringen nu när vi är på väg in i en högre dimensionell medvetenhet. Och vi är på väg att lämna den här världen. Expeditionen har klart allt den skulle göra. Den måste återvända till högre dimensioner. Då sker initieringen på chakras. Gör ni inte det, då kommer ni få problem. För att det här vi tänker inte med baken, utan vi tänker med huvud. Och det är alltid vi sätter handen här och vi gör olika sådana där. För att det här är computer. Det här finns all material lagrat. Här har vi kommunikationen genom hypotala muskler på fysen, epifysen, med skapelsen. Här har vi fönstret på universum.